Hjertelig velkommen alle sammen til dette frokostmøtet. Så vi kan ikke starte med verktøyet, så vi må starte med problemet. Summen av mange små som blir gjennomført er uendelig mye større enn summen av ett stort som ikke blir gjennomført. Tekniske løsninger, kanskje går det an å tenke på en annen måte, i hvert fall i første omgang. Det var första gången som ett akutsjukhus i Sverige lämnades över till privat regi. Vi satte målet att göra det här på en halv dag istället, att vara klara till lunch. Så ett år, det var 6 månader som det tog innan. Vi måste ju se hur processerna ser ut. Vi måste försöka identifiera allt slöseri och vi måste försöka eliminera det slöseriet och fokusera på hur kan vi göra nytta för patienten. Arbeta faktabaserat, det är oerhört viktigt för att folk tycker och tänker och har alla möjliga åsikter om allting. Och så visar det sig faktiskt att det är fel. Nu måste vi vara väldigt pedagogiska. Vi måste se till att ska vi få nya och bättre resultat så måste vi börja arbeta annorlunda. Okej, vi måste kommunicera budskapet på ett väldigt enkelt sätt. Vi ska göra det genom att ta fram en verksamhetsplan. Nu har jag en sån med mig här, inte från Karolinska utan från Island. Och den ser ut så här. Och den såg ut så här för Karolinska för 15 000 människor också. Det här är för 55 personer. Akta er för omorganisationer. För att då slår ni sönder väldigt mycket. Och det måste ni göra av en väldigt bra och tydlig anledning att ni håller på med så. Om det är något jag har lärt mig, man behöver inte vara så jättestor. Det är strukturerat från början egentligen, utan att alla verktyg behöver inte sitta på plats och så vidare, utan folk börjar så småningom testa sig framåt.